Madonnan och gycklaren är berättelsen om en gycklare som en sen mörk höstkväll, ungefär samma tid på året som nu, är ute och vandrar själv på vägarna. Under vandringen så stöter gycklaren på en munk och de börjar att inleda ett samtal med varandra. Samtalet leder till att munken bjuder in gycklaren till sitt kloster och lovar att han ska få stanna hela den stränga vintern i klostret. Gycklaren som är frusen och hungrig accepterar tacksamt den här inbjudan. Allt eftersom vintern kommer börjar gycklaren känna ett växande mörker inombords. Han drar sig till minne sommarens marknader då han fick människor att skratta genom att framträda med alla sina konster. I klostret där finns ingen som han kan jonglera och stå på huvudet inför. Utan han ägnar sin tid åt att iaktta munkarnas dagliga sysselsättningar. Gycklaren förstummas av munkarnas begåvning i alla hantverk, konst och vetenskap. Han ser hur de snider bilder i sten och författar hymner och dikter till Jungfru Maria. Och han känner en allt större sorg för att han inte själv behärskar någon av munkarnas begåvningar. Så en dag går gycklaren ner i kryptan och han ställs där inför en stentavla som avbildar Jungfru Maria. Gycklaren får en plötslig ingivelse. Min fru, säger han, jag ska hylla dig på mitt eget sätt. Så börjar gycklaren utföra alla möjliga cirkuskonster inför avbilden av Jungfru Maria. Han trollar, han jular, han står på händer och han avslutar med sitt paradnummer. Att jonglera med 6 bollar i luften. Utmattad och svettig av ansträngningen sjunker han till sist ner på golvet. Han blir då varse att han inte är ensam i kryptan utan någon av munkarna har kommit in och har blivit vittne till föreställningen. Munkarna förfäras av synen av gycklaren som gör konster inför deras heliga avbild. De gör sig beredda att kasta ut gycklaren för att han har härdat genom att vanära den heligas avbild. Men munkarna hejdar sig i sin framfart då de plötsligt får se Maria som själv stiger ut ur tavlans ramar. Och hon stiger ner till gycklaren och hon torkar bort svetten ur pannan på gycklaren med hjälp av sin blå mantel. Och munkarna förstår då att de har misstagit sig och att gycklaren inte alls har härdat utan att han har roat och berört Maria med sin konst. Mm. Tack för den berättelsen som blir utgångspunkten för det här samtalet. Och som ni hörde så har vi med oss idag Claes Roth som är professor i pedagogik vid en forskningsledare för filosofiska och kritiska studier av utbildning. Och Tyra Nilsson som läste och som är doktorand i pedagogik med inriktning mot filosofi. Ungefär åt det hållet. Och båda kommer ni från Stockholms universitet. Och Inger Edelfelt är författare och konstnär och kreatör på många olika sätt. Och vi ska försöka ha ett samtal om kreativitetens gränser och möjligen också dess gränslöshet. Börja Tyra och berätta vad du tycker är den kreativa poängen i din historia. Ja. Man kan se på den här berättelsen på otroligt många sätt och det finns väldigt många olika nivåer av kreativitet i vad som pågår här mellan Jungfru Maria, gycklaren och munkarna. Dels har vi då Maria som bokstavligen träder ur sina ramar när hon blir så berörd av gycklarens konst att hon faktiskt förkroppsligas och träder ner som en människa av kött och blod. Sen har vi även munkarna och deras roll. Och munkarna fördömer ju först det de ser. De tycker att det här konstnärliga uttrycket är någonting de inte känner igen. Det är någonting som är främmande och obekant och som kanske till viss del även skrämmer munkarna. Så till en början så
fördömer de gycklarens konst, men sen så ändrar de sig. De tvingas att omvärdera det de har sett och tagit del av. Mm. Och det här är ju en del av den kreativa processen också. Det här att vi omvärderar, att vi förvandlas, transformeras och kanske blir något annat, tänker något annat än vad vi hade gjort från början. Så att vi tvingas att utmana våra förutfattade meningar. Så att en del av kreativiteten är transformation. Jag tänkte vi skulle börja där. Claes, vad tänker du? Vad är kreativitet? Står, det är okej. Okay. Man får vara kreativ när det är tekniken också. Alltså jag tycker mycket om den där historien. Jag tycker den är fantastisk. Själv så ägnar mig huvudsakligen numera åt den tyska filosofen Immanuel Kant. Och i hans fall är det frågan om kreativitet, eller det som man kanske själv mest använder som ord, var genialitet eller geniet. Så handlar det också om ett slags lekfullt spel mellan en förståelse av omständigheterna, som i det här fallet och munkarna och clownen och yklaren och allt som har med dem att göra, den kunskap man har, den förståelse man har, som är oundviklig som ett inslag och som en förutsättning för också det kreativa. Men det andra inslaget som jag tycker är spännande med hans författarskap är väl också det som han kallar för den här föreställningsförmågan eller inbildningsförmågan, som också då förhåller sig i bästa fall på ett lekfullt sätt i relation till den befintliga förståelsen. Och där det, när den lekfulla spelet däremellan äger rum, så kan det kanske innebära just att man träder ut ur någonting man är van vid att tänka på. Någonting som man utgår från som kanske mer eller mindre bestämt eller självklart. Och en del som gör detta kanske tänker att då måste det vara så. Men den här historien tycker jag illustrerar lite grann det här att också kunna transformera, träda ur. Och vara öppen för någonting som man inte är bekant med, som man inte känner till riktigt. Och det är lite grann som jag uppfattar det här lekfulla spelet handlar om. Att också ha modet att vara öppen för det och träda ut ur detta. Vad tänker du, Inger? Jag tänkte nog... Samma för dig, tror jag. Jag tänkte nog så här att jag såg framför mig att det här utspelar sig på en inre scen liksom, och att vi har gycklaren som vill utföra det som han faktiskt njuter av att göra och kan. Sen har vi jungfru Maria som jag ser som en symbol för kärleken här, kärleken i agerandet. Och så ser jag munkarna som någon form av inre kritiker, liksom hindret för att gycklaren ska kunna uttrycka sig och ha kontakt med sin specifika kreativitet. Så tänker jag. Vad tänker du vidare till det? Ja, jag tycker att det är väldigt intressanta reflektioner kring den här berättelsen. Det som jag tänker också, som jag själv har funderat mycket på i berättelsen, det har att göra med det här att faktiskt bli mer än vad vi är. Och det kan få också haka på lite i det du sa. Att i den här kreativa processen så kan vi ofta uppleva att vi faktiskt blir något större. Vi kan göra mer än vad vi har trott oss själva vara kapabla till. Och det är någonting jag tänker att man verkligen ser i den här berättelsen om gycklaren. Han får en plötslig, nästan improviserad ingivelse som leder till att han då framträder inför jungfru Maria och att hon faktiskt träder ur bilden. Och det är en väldigt stark upplevelse, en väldigt stark bild av den kreativa eller skapande processen. Och så jag tänker att det har att göra med det här att faktiskt bli någonting mer än vad vi själva tror att vi är, och också att kanske bli det i en gemenskap. Det finns ju en ömsesidighet här, både mellan Maria och gycklaren. Och jag tror också att det handlar om kärlek, som du var inne på, att Maria visar ju också ömsinthet. Hon torkar av svetten nu pannan på gycklaren, och just den här handlingen är ju också en handling av bekräftelse, av erkännande av gycklaren och av hans konst,
men också ren omtanke, att det finns någonting i den kreativa processen som också handlar om kärlek och som kanske handlar om passion och så vidare. Mm. Finns det någon passion hos Kant? Ja, han brukar ju inte så sällan framställas som någon som inte är passionerad. Men jag tror faktiskt att det inte riktigt stämmer med hans författarskap och inte honom som person heller. Mm. Han var ofta till exempel ute och deltog i sociala sammanhang och var mycket uppskattad. Brann som en berättare. Nej, men jag tänker en annan sak som är fascinerande just med hans diskussioner kring detta och kanske möjligen som, om man nu får se det jämfört med det här, som illustrerar detta, det är att han, när han talar om kreativitet, kan ju ses i ljuset av två teman. Det ena är att det som då ses som produkten av det kreativa är ju originellt. Något som inte finns än tidigare då. Men för att han också urskiljer det originella från originellt nonsens, som ju kanske många av oss kan producera eventuellt, så behöver det som är originellt också vara exemplariskt. Det vill säga i sin tur stimulerad till att man återigen och på nytt vill engagera sig att producera någonting som då just är både originellt men också exemplariskt, så fortsätter den processen. Så även en sån här historia handlar ju då inte om att upprepa själva historien, alltså gestalta den och försöka imitera den, reproducera den, utan att den i sig skulle inbjuda till att man är öppen för något annat nytt i något annat sammanhang och så vidare. Så, där. Så just de två inslagen tycker jag fascinerande i hans författarskap. Där följer ju Kants tankar med in i vår dag, där den definition som används mest är just att kreativitet är att åstadkomma något som är nytt eller originellt eller unikt och som har ett värde av något slag. Mm. Men stämmer det? Är det kreativitet? Vad tänker ni? Ja, alltså, jag tänker så här, att det finns många sätt att se kreativitet på, och jag är väldigt intresserad av den lekfulla processen i kreativitet. Alltså ibland när man talar om kreativitet så talar man i termer att det måste finnas en produkt och ett resultat och ett tydligt mål. Men det finns ju också en lekfull process. Och när vi leker så har vi inte alltid ett tydligt mål, utan vi kanske leker för att det faktiskt är roligt, för att vi vill göra det. Och vi behöver inte alltid tänka på det i form av nytta. Och på samma sätt tänker jag kring kreativitet, att det inte alltid behöver vara kopplat till ett nyttovärde, utan det kan finnas mål som man uppfinner under lekens gång. Det behöver inte vara klarlagt från början, så att säga. Vad tänker du, Inger, om det? Nej, men jag kan leverera ett litet exempel ur en kreativ vardag eller process eller arbete. Jag fick för mig för en tid sedan att jag skulle absolut lämna in en målning eller en bild på vårsalongen, vilket jag gör ibland med varierande resultat. Och jag skrev till verket liksom väldigt sådär prestationsinriktad, att jo, ja, men jag ska göra si och så, och jag monterade och tecknade och målade och sådär. Och jag höll på, det blev bara värre och värre. Så till slut så tänkte jag, nej, men gud, jag bara fastnar i prestation, jag orkar inte med det här, jag struntar i vår salong och alltihop och ställde undan bilden. Och sen bara några timmar senare så går jag förbi bilden och tittar på den och ser att ja, men den här bilden, den vill ju att jag ska göra någonting med den. Någonting kan det alltid bli. Och så kände jag liksom plötsligt att jag kan inte lämna den där bilden åt sitt öde, utan det blev just någon sorts kärlek till potentialiteten i bilden. Mm. Och på ett kick så blev det där. Jag menar, jag hittade lösningar på allting när jag struntade i resultatet. Och det ligger väldigt nära det du säger om lekfullhet. Just det här, ja, men vad vill det här bli? Någon sorts känsla. Samtidigt så behövdes ju den här igångsättandet också på något sätt. Och jag ser på kreativitet väldigt mycket som trial and error. Att hela tiden det här att ja, men gud, nu gick det åt helvete. Men där kan jag börja igen. Och nu gick det åt helvete. Och där kan jag börja igen. En enorm nyfikenhet på vad det här kan bli. Det tycker jag är jättespännande. För jag tänker också att misstaget är viktigt i den kreativa processen. Det är även Gaston Bachelard, en filosof som jag är väldigt förtjust i och som jag även knyter an till i min avhandling. Han skriver mycket om misstaget och att det är just genom misstag som vi får progression eller som vi upplever kreativitet. Att vi behöver misstag, vi behöver kreativa avbrott för att det ska hända någonting, så att säga.
Och vad tänker du om det där med värde? Är kreativitet ett värde? Du talar ju om ett värde, Inger, på sätt och vis. Att du är på väg mot ett värde i din process, i din lek, eller om man ska säga. Ja, det finns ett värde i utforskandet också, ju, oavsett var det landar. Förlåt. Nej, att det också finns ett värde i själva utforskandet. Ja, alltså om man själv, om man nu håller sig kvar kring det där författarskapet då, så det ena är ju själva lekfulla i hans fall då, det här mellan föreställningsmågan och den befintliga förståelsen, alltså verket som man förstår på ett särskilt sätt med färger, former, redskap, tekniker, och sen också det att man försöker involvera sig i detta med den lekfullhet eller kärlek, öppenhet, men det är likväl ändå en produkt som blir i slutändan. Och det är svårt att säga att jag var kreativ och som vad gjorde du för någonting? Ja, det var ni för att säga det själva. Men det blir ändå något objekt som inför andra kan i sin tur leda vidare i den här processen. Och där ligger själva värdet då, att det stimulerar. Och det är inte alltid att det kanske blir den omedelbara effekten. Det kan ju ta lång tid efteråt innan just det ger upphov till den här lekfulla även hos andra. Att få ta del av ett konstverk kanske, men det ser man att det kanske är omedelbart en poesi, en litteratur, en teater eller ett filosofiskt verk som också innefattar de här inslagen. Det är ju inte alltid, i varje fall erfarenhetsmässigt, att det ger upphov till den omedelbara responsen. Det kan ta lång tid efteråt innan man förstår värdet av detta, men värdet ligger just i att det genererar det här om och återigen. Jag tänker också på det här med nonsens, för att när jag är också skribent och när jag inte kan skriva, när det inte går, då leker jag, då har jag nonsenslekar för mig. Då skriver, då tar jag upp något nytt, antingen på papper eller på datorn, och så bara bluddrar jag på liksom. Bluddrar ord eller hittar på eller bara håller på. Det leder absolut ingenstans, det där går inte att använda till någonting. Jag kan inte ens läsa det själv, det är helt meningslöst, men det förlöser någonting. Någonting i det jag bluddrar på väcker någonting annat som väcker någonting annat och som sen kan då förvandlas eller i varje fall få mig att bli skapande. Det finns ju två liksom huvudsakliga tolkningar av det här med lekfullheten. Det ena är ju lite grann som jag uppfattar att du illustrerar nu, att man leker med orden. Det kan man göra till exempel i litteraturen eller i poesin eller i filosofin eller journalistiken eller överhuvudtaget. Så att man, barn, jag har ju ett liten barnbarn numera som tycker börjar lite roligt att leka med ord sådär, och det är ju faktiskt väldigt roligt att få göra det då. Men det är ju ett sätt att tolka detta, att man tillåter sig göra det och inte gå bortom utöver de mer eller mindre vanliga sätt på hur man förväntas använda ord korrekt, så att säga. Det andra är ju att leka med bilder, föreställningar, och låta det i sin tur få uppmuntra en till att inte iscensätta redan befintliga liksom tekniker, färdiga former eller färger på det ena eller andra sättet. Så. Men det finns ju en tredje, det är att det inte är någon av de här två, men att de är viktiga bara två. Men om man går det ena eller andra vägen, då kan det låta ungefär som att ja, men nu ska vi bara leka med orden eller bara leka med bilderna. Ja, det är både och, men inte bara. Det finns någonting annat som inte kan reduceras till någon av de här två. Men de är likväl viktiga, båda två. Känner du igen det, Inge? Jag känner igen att just det här, vad ska man säga, drivkraften eller utforskarviljan, den ser ju likadant ut oavsett om man till exempel forskar eller målar eller skriver, även om modaliteterna är olika. Jag tänker på det här nya då som kommer, som är en slags definition av kreativitetens produkt, kan man väl säga. För vad kommer det ifrån? Ja, det här nya som uppstår i kreativiteten. Var kommer det ifrån? Det finns ju olika teorier om det kommer från en gudomlig källa, eller det kommer från mitt eget omedvetna som Freud tänkte, eller det kommer ifrån en kognitiv process, eller var kommer det nya ifrån? Vad är det för källa? Jag tycker det är en väldigt intressant fråga, och det går ju naturligtvis inte att ge något riktigt svar på. Men Bachelard, för att återvända igen till honom, han har en idé om att det nya faktiskt ligger i tiden. Och han studerar just ögonblicket.
För han ser ögonblicket som på något sätt självgenererande. Det är i varje nytt ögonblick så finns någonting oväntat. I varje andetag som vi tar så väntar en överraskning. Vi vet inte vad som kommer hända i nästa sekund. Vi vet inte vad som kommer hända i nästa ögonblick. Och Bachelards sätt att lösa det här på, det är just att tillskriva självaste ögonblicket, den kreativa kraften. Så han ser att det är kopplat till tiden och till ögonblicket. Sen finns det ju en ganska vanlig föreställning om kreativitet, att man ofta har en bild av ett flöde som förekommer mycket i filosofi. Att man ser kreativitet som en energi eller ett flöde som går genom kroppen. Och det är ju då en tanke som Bachelard vänder sig lite ifrån. För att han menar att snarare att ögonblicket är någonting som avbryter det här flödet. Så det är ett annat sätt att se på det här. Hur tänker du, Inge? Du jobbar ju både med musik och med bild och med text. Vad kommer din kreativitet ur? Vad föds den ur? Finns det en källa? Jag fick någon sorts aha-upplevelse faktiskt en gång när jag satt och jobbade med en bild. Att på ett vis är det lika absurt att säga att jag sitter och tecknar den här bilden som det är att säga att det beror på mig att blommorna på min balkong blommar. Och det kändes både väldigt ödmjukande och väldigt befriande samtidigt på något sätt. Att just att vad vi än kallar det där som allt det här kommer ifrån, så är det därifrån det kommer. Man kan kalla det livet om man vill. Men det var en väldigt skön känsla faktiskt. Är det någon slags samskapande då? Nej, men om man tänker sig att allting kommer ur samma källa, oavsett vad vi kallar den för, då den här handen liksom kommer därifrån, molekylerna kommer därifrån, rörelsen kommer därifrån, pennan, allt kommer därifrån. Och det var en väldig befrielse faktiskt att uppleva den. Så den insikten. Det finns en slags evig skapelsekraft som också blir, ibland blir händer, ibland blir tavlor. Exakt så. Vad tänker du, Claes? Alltså, jag tycker också man kan tänka sig liksom två sätt att hantera det på. Det ena är att man söker förklaringar, orsaker då. Till exempel, det är av Gud inspirerat eller våra hjärnor är så konstituerade så att det ger upphov även till den förmågan att vara kreativ. Eller av naturen, givet evolutionen. Eller något annat så. Men man kan också tänka sig en annan möjlighet, och det kanske ligger möjligen närmare själva idén om kreativitet, det är att det går bortom vår fattningsförmåga. Vad som är möjligt att förklara, även om vi är frestade att också vilja söka orsaken som förklarande varför vi kan vara kreativa, så vill man stimulera kanske just det som ger upphov till det där. Men det kan också möjligen vara så att det går bortom vad vi kan fatta. Och precis som det går bortom hur vi kan fatta att det är möjligt att vara kreativa, även om vi kan kanske säga någonting om vi tänker att det skulle vara möjligt. Men uppenbarligen verkar ju det vara möjligt. Det är ju en erfarenhet vi har att det går att producera eller skapa, vara kreativ. Men, och samtidigt frestan att vilja förklara detta. Men jag är själv lite benägen att tänka att det kanske går just bortom vår fattningsförmåga. Lite det där som Albert Camus, som funderar mycket över olika saker och kommer fram till att han struntar i om Gud finns och han struntar i vad meningen är, utan han talar om enigma, det gåtfulla. Att låta det kreativa vara det gåtfulla, för det är ganska, ja, det är, men varför det är kanske vi inte behöver ta reda på ens. Nej, det behöver inte undvika att vi också försöker ta reda på detta. Ja. Men det kanske också någonstans att förstå att det har sina gränser att göra detta. Och jag tänker också att det finns någonting kreativt i själva det här icke-vetandet. Att vi inte försöker att kontrollera eller bemästra allting. Vi vill ofta ha svar på alla frågor och ha tydliga scheman på hur saker ser ut. Men den där tryggheten vi söker kanske ibland också kan bli ett hinder för kreativiteten. Så det finns något intressant och som är värt att utforska just det att vi inte vet. Jag tycker att det finns en spännande i den processen som jag själv har när jag skriver eller om jag ska hålla föredrag eller när jag ska producera någonting. Så finns det någon spännande punkt där något uppstår.
jag håller på att samla material, jag skriver och fixar, jag ritar och håller på, jag hittar ingen ordning, det är liksom bara en enda rör av alltihopa. Och så plötsligen så öppnas ett fönster och så säger bara tack, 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 tack. Och sen är det liksom klart. Den där stunden är det ju någonting annat som träder in än mitt jag. Det är inte mitt jag som säger nu har jag räknat ut precis hur det är, utan det är någonting, någon annan funktion som träder in och så faller saker och ting på någon plats som jag inte hade kunnat räkna ut. Känner du igen det, Inger, eller hur är det hos dig? Jo, men det är någon sorts jackpot-effekt när man har hållit på med någonting tillräckligt länge och det finns tillräckligt många ingredienser för att den här kakan på något sätt ska börja kombinera sig själv. Men jag tänkte också på att det finns för mig åtminstone två ingångar till kreativitet. Och det ena är någon sorts överlevnadsmodus. När hjärnan eller vad det är börjar rattla fram 100 000 olika lösningar till hur man till exempel ska klara sig. Och så finns det något annat som är mer meditativt. Där man går in just i det som du kallar icke-vetande. Liksom, och plötsligt är det någonting som glimrar till där som man kan följa. Och kanske är kreativiteten någon sorts blandning av de två processerna. Eller? Och hur är det för er som forskar? Hur känner er personliga kreativa upplevelse i forskandet? Jag tycker att det faktiskt kan vara ganska likt andra kreativa processer. Jag kan känna att det handlar mycket om att ge sig hän. Att det finns ett letting go också i själva skrivandet. Och jag tror att det finns i allt skrivande. Oavsett om det är akademiskt skrivande eller skönlitterärt skrivande. Och sen så kan det ju också gränsdragningar däremellan inte heller alltid självklara. Det finns ju många som skriver filosofi på ett sätt som är nästan skönlitterärt. Även om det finns vissa saker som vi måste förhålla oss till. Vissa ramar och så för att det ska blir godkänt som en akademisk produkt. Och hur uppstår kreativitet hos dig när du forskar? Ja, alltså för mig är det ju i mycket hög utsträckning ett hårt jobb. Alltså det är att läsa mycket. Så där. Och verkligen anstränga sig, även om det inte alltid är roligt. Så. Men jag läser jättemycket och sen vid någon tidpunkt får jag en sån här mättnadskänsla. Så där, så att då tycker jag, och då är det inte så att jag sätter mig ner på en gång. Då behöver jag liksom vänta ett tag. Men sen behöver jag tvinga mig att sätta mig. Och då brukar det lossna så. Och det är också det kanske ser olika ut för olika, men för mig funkar det oftast på det sättet. Och därför tar det lite tid innan det liksom man börjar skriva någonting och driva en viss fråga. Men när det väl sätts igång sen, då blir det liksom man skriver från början till slut ungefär. Sen kan man gå in och korrigera lite grann efteråt. Så processen är gjord innan? Liksom, ja, det är mycket, i mitt fall är det mycket så. Det här handlar ju om kreativitetens gräns, men jag tänker att det är något slags kombination av gräns och gränslöshet. För ofta sätter man ju upp en gräns för sig själv när man ska skapa någonting. Mm. Jag gör inte en målningsskulpturmelodi. Kanske om jag gör en performance eller så. Eller jag ska inte forska på allting utan jag ska skriva en artikel till exempel om någonting. Där finns ju en gränssättning. Och sen finns det ändå, talar ni allihopa om någon slags form av gränslöshet. Tänker ni om det? Jag tror att den här avgränsningen är jätteviktig för att det kreativa ska uppstå. Jag kan känna när man sitter och arbetar med en avhandling så när man inte har avgränsat den, då är det ganska svårt att känna sig kreativ i det arbetet. Så jag tror att gränserna är väldigt viktiga. Och det är också Källing, en annan filosof som jag hänvisar mycket till i mitt avhandlingsarbete. Han talar just om att frihet, det kan vi endast uppleva inom gränser, så att han just den här befriande känslan i kreativitet, den förbinder han med gränser. Och det är också någonting man kan se mycket i improvisation. Om man talar om fri improvisation så tänker man ju ofta att det är ett väldigt fritt kreativt uttryck. Men även i improvisationen så finns det gränser att förhålla sig till. Och det kan ju dels handla om instrumentets gränser, det kan handla om kroppens gränser. Och det kan också handla om jazzimprovisation, att man har vissa regler eller så som man förhåller sig till. Så det finns ju alltid någon form av gräns som är produktiv. Sen finns det också gränser som inte är produktiva.
Men det finns en kreativitet i produktiva gränser, tänker jag. Nej, jag skulle vara benägen att säga det också. Jag tror att det oundvikliga är att förhålla sig till gränser eller ett sätt att förstå någonting på kunskap, regler, förordningar, policy, sedvänjor, traditioner, vad det nu är. Utan det så är det svårt att säga vad som blir nytt. Det är kreativt. Man behöver ha det för att det andra för att ha något att förhålla sig till när man producerar någonting. Och därför är det viktigt, tänker jag, att just bli så väl insatt i det som man nu orkar eller har möjligheter till. För att sen också se vad som kanske skulle kunna vara, ja, där man kanske kan bidra med någonting lite annorlunda som i sin tur, återigen då, när vi pratar om, stimulerar någonting annat kanske så, i bästa fall. Man kan inte gå utanför boxen utan en box helt enkelt. Nej, det tror jag inte. Men jag tänker på ditt arbete, Inger, som ju, tänker jag, inte består av att ta in kunskap på det sättet som ni gör. Det kan behövas också ibland. Ibland, ja. Men kanske inte i samma höga grad. Hur tänker du där med gränslöshet och gränser för dig som konstnär? Alltså jag hakar på det där med gränslöshet och hur man ska få in det i ett levnadssätt och samhälle som bygger på att det finns väldigt många sådana där små boxar. För att nästan alltid är det ju så att man inte kan planera hur en kreativ process ser ut. Så att det är inte bara så att man liksom är en rund plugg som ska passa i ett fyrkantigt hål, utan man är en plugg som hela tiden förändras och ibland kanske inte ens är en plugg utan någonting helt annat som ska in i det där hålet, och planeringen och F-skatten och EU-pappren, förpappringen. Och ibland kan det ju vara så att hela tillvaron, den praktiska tillvaron, bara splittras runt omkring en därför att den här processen kräver att göras om och göras om och liksom tar inte alls de vägar man tror. Så att det är svårt, tänker jag, att vara extremt kreativ i ett samhälle där allting ska planeras och förpappras och stoppas in i boxar just. Även om jag håller med om att det är klart man måste ha en form. Mm. Någonting att utgå ifrån. Någonting att hantera. Men det finns en gräns för gränsen. Ja. och jag vet att du funderar mycket kring det här med skolan och möjligheten att föra ut kreativitet, lära ut kreativitet och låta kreativitet vara en del av samhällsprocessen. Mm. Nej, alltså jag tänker också det som vi är inne på nu, att ungefär som jag berättade om att börja den änden, så det är viktigt med exempel på kreativitet, och det tror jag behövs från allt man är liten upp till man är äldre eller minnehållare och så vidare. Så det är en sak som man tänker att skolan kan bidra med, att ge exempel på det kreativa utan att för den skull gå in och imitera och reproducera det, men som exempel på någonting i relation till någonting annat. Samtidigt så finns det också ett visst fokus, precis som jag fattar du, att man ska också in och utvärdera vad man har lärt sig i skolan. Så det är viktigt att lära sig någonting. Man behöver ju kunna någonting för att förstå vad man ska kunna vara kreativ i relation till. Så, men om det blir för mycket en fas på detta, och det kanske inte alls direkt blir så mycket exempel på det kreativa heller, då kan det ju riska dels att man går bort detta, eller att även om man påminner om det hela, att man inte ges utrymme att låta stimulera det hela som någonting som är viktigt att också ge utrymme för. Så. Och jag är lite orolig för att, eller jag ska säga att jag är bekymrad över att just det kanske inte görs riktigt möjligt idag. Mm. Som det ser ut med den starka fokuset på kunskap, vilket i sig inte är fel med kunskap. Det är viktigt, en nödvändig förutsättning. Men att det är också viktigt att påminna om och stimulera till. Exakt hur det kan göras, det är till exempel leka med ord, leka med bilder. Men att påminna om detta, ge exempel på detta, tror jag är oundvikligt och nödvändigt i skolan. Och jag är inte för säker på att det riktigt äger rum i den utsträckning som man skulle kunna önska att det gör. Det är ju så tyvärr att de estetiska ämnena är ju inte grundande liksom för att gå vidare, så att fler och fler elever väljer bort dem. Det vore ju en väldigt konkret sak att göra och låta dem bli ansökningsgrundande igen. För att elever, liksom, folk söker inte in till fria skolor liksom, och sysslar inte med konst och estetiska ämnen längre på samma sätt. För att uppenbarligen politiker och andra inte inser
att det kreativa behövs också i samhällsbygget. Liksom, att det är en grundförutsättning på ett sätt. Det är nästan paradoxala är att när då det från ibland från politiskt håll just att man gör det från ett obligatoriskt ämne till ett valbart ämne och studenterna väljer bort det därför att de tänker att då kan jag inte få ett jobb på arbetsmarknaden. Mm. Och då blir det inte riktigt den delen i utbildningen som skulle kunna vara en del av att kunna exemplifiera det här med det kreativa. Och om det dessutom är så att det inte är, så att det förekommer hemma hos människor i familjerna eller att folk inte utöver detta går och engagerar sig i det hela, då skapas det ju inte riktigt de kanske goda förutsättningar för detta. Men då behöver man ju själv, som hela det här samtalet vi kan ha idag, det är fantastiskt att vi kan ha det här samtalet idag. Det är ett exempel på det, till exempel. Mm. Mm. Tänker du någon tid? Nej, jag tänker i samma banor att vi har ett samhälle där vi vill mäta allting och vi vill ha tydliga mål och sen ska vi mäta om vi har uppnått de här målen och så vidare. Och det är klart att det är en viktig process, men det finns någonting annat också. I skolan tror jag att vi behöver fokusera mer på de pedagogiska mötena vi har. Och det kan då vara möten, dels mellanmänskliga möten, men också hur vi möter kunskap och hur vi möter material och interaktionen vi kan ha med materialen. Och där tror jag att det är väldigt viktigt med kreativa ämnen, att vi formas mycket av de material vi arbetar med. Och det kan vara material som består av kunskaper och det kan vara kreativa material som vi kan arbeta med våra händer och så vidare. Men det formar oss vad vi väljer för stoff att arbeta med i skolan. Jag tänker också på tiden. Vi har en somalisk ensamkommande flicka så att jag har blivit assistent igen kan man säga. Så jag sitter och pluggar till gymnasiet med henne. Och då märker jag hur hon tittar på de här kriterierna som finns. Och så läser hon, har jag uppfyllt alla kriterier? Det står ju aldrig någonting där om kreativitet eller att man ska nyskapa. Man ska analysera, man ska vara kognitiv på många sätt och använda sitt förnuft väldigt mycket. Hur ser du själv? Men det finns ju ingenting i de där kriterierna som jag har sett hittills som faktiskt bjuder in till ett nyskapande. Nej. Och där tänker jag att samtidigt har vi ett samhälle som bygger väldigt mycket på att vi ska vara innovativa hela tiden. Mm. Då kan man ju fråga, vad betyder det att vara innovativ? Är det alltid i relation till ett specifikt mål och till att vi då ska ha en samhällsnytta, kanske en ekonomisk nytta i det här? Mm. Så det finns ju många liksom, dimensioner som man kan tänka kring. Kanske man skulle kunna säga då att din verksamhet har blivit revolutionär helt enkelt, Inger. Ja. Som egentligen hela dagarna utövar och utvecklar kreativa metoder och upptäcker kreativa metoder hos dig själv. Ja, så jag tror ju att det är nödvändigt att smycka sig, att skapa ett konstverk. Det ser man ju liksom i alla former av civilisation. Om du tänker en liten stam någonstans, nog 17 håller de på att skapa saker som är helt onödiga. Bara för att fira existensen på något sätt. Mm. Det tycker jag var ett fint slut på det här samtalet. Kreativitet som ett sätt att fira existensen. Tack Claes och Tyra och Inger. Tack.